11. Förenkla så långt som möjligt. Okej? Ska vi titta? Vi kan titta på A. Har vi hur många x som vi ser? Det är 2x. Adderar med 2. Dividerar med x plus 1. Och sen, det finns några elever som de trycker den där direkt. Det är fel. Och sen tar bort där. Så är svaret x plus 1. Det är fel. Ni kan inte ni kan inte stryka bort någonting förutom när det är multiplikation. Så vi ska säga så här. Den här och den här har vi gemensamt. Så tar jag bort den. Nu har jag som är kvar här är x. Som är kvar här, som ni inte ser. 2 gånger 1 egentligen är 2. Så har jag 1 kvar. X plus 1. Ser ni att jag sätter in även den där nämnaren i parentes. Så att jag vet att hela den här är gånger med 2. Och hela den här, så hoppas att ni ser, 1 gånger 2. 1 gånger x plus 1 i parentes. Så att den här hela kan vi stryka. Då blir det 2 kvar. Vi tittar på b. Så har vi x upphöjt till 2. Sen multiplicerar med x minus 1 i parentes. Minus x upphöjt till 2. Som ni ser här nu, här har vi x upphöjt till 2 och här har vi också x upphöjt till 2. Men vi kan göra att den här också multiplicerar med 1 gånger. Så 1 gånger. Det blir samma. Jag vill bara påpeka att man kan göra på det sättet. Så gemensam faktor x upphöjt till 2, den som är kvar här i den här termen är bara x minus 1. Kan göra i parentes också. Sen den som är kvar i den här termen är minus 1. Då så. X upphöjt till 2. Sen parentes. Kan vi ta bort parentes nu? Så har vi x upphöjt till 2. Multiplicerar med x minus 2 i parentes. I er bok så har de inte stannat där. De har multiplicerat in. Så har vi x upphöjt till 3. Och sen minus 2x upphöjt till 2. Skulle kunna förklara om de vill verkligen på det här sättet. Jag skulle kunna säga så här. Att ni kan göra på det här sättet också. Att ni multiplicerar indirekt. Så har ni, är lika med här nu. X upphöjt till 3. Och sen minus x. Sen minus x upphöjt till. X upphöjt till 2. Sen minus x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 3. Minus, vi har minus, minus, minus 1, minus 1, vi har minus 2. X upphöjt till 2. Det kan ni göra på det här sättet, så kanske det är lite mer komplicerat att jag gör det först.